det så här va, att jag tänkte ta och prata lite om konspirationsteorier. Och det här är verkligen någonting som jag tycker är så himla intressant. Alltså jag tycker det är så himla kul att lyssna på. Jag brukar alltid kolla på konspirationsteori-videor. Alltså jag kommer säga konspirationsteori hur många gånger som helst i den här videon. Oh my god, de flesta vet nog vad konspirationsteorier är. Men ni som inte har en aning, det är helt enkelt fucked up grejer folk tror på. Som är helt omöjligt, som är helt så här, what the, what? Varför, va? Nej. Så tänker jag när jag hör en konspirationsteori. Då tänker jag bara, what? The actual fuck. Så jag har idag alltså 5 stycken konspirationsteorier. Alltså, säger jag det där ordet en gång till. Så, det första grejen folk har någon tendens att tro på är att, ni vet röken som kommer så här efter flygplan på himlen, alltså så här linjerna av rök liksom. Ni fattar vad jag menar. Vissa tror att röken innehåller kemikalier som gör att vi människor här på jorden blir sjuka. Really bitch? Jag har även hittat information som säger att röken ska göra mig mindre intelligent och tydligen kontrollerbar. Alltså om jag andas in den där röken på något sätt så kommer de kunna kontrollera mig. Jag ska typ bli såhär, what? Så om jag ser ett flygplan ska jag fan springa för mitt liv, för annars kommer de kunna kontrollera mig. Vem nu de är, typ jävla satanistjävlar eller någonting. Nästa teori handlar om Ice Bucket Challenge. Det har kommit fram att det finns personer som tror på att det då när Ice Bucket Challenge var inne, alltså de som slängde is över huvudet, det var ett diskret sätt för dem att konvertera till satanister typ. Och beviset för det här, att det var så, var för att det var liksom celebrities som också gjorde den här challengen. Alltså det var kändisar som också gjorde den här Ice Bucket Challenge. Och som alla vet så är kändisar satanister. Så därför alla som gjorde den här Ice Bucket Challenge är satanister nu. Jag gjorde den inte i alla fall, så att ni kan vara lugna. Okej, lyssna nu. Den här teorin är mer fucked up än min framtid. Lyssna. Det finns människor ute i världen som tror att alla månlandningar och sånt där, alltså folk som har varit på månen, att det aldrig har hänt. Alltså fine med det, men det finns snäppet värre. Det finns människor som tror att månen inte existerar. Att månen inte finns. What the fuck, damn Daniel! Back in again with the weird konspirationsteorier, what? Människor tror att det är typ NASA eller regering eller någonting, jag vet inte vem, som typ gör något jävla hologram. Alltså typ så att det är typ månen är typ någon elektrisk hologram. Alltså fake! Att månen är fake! Och varför skulle den vara fake då? Jo, för att förvirra oss människor. Och det är det. Man bara, var det bara det? Varför ens ha en fake måne, alltså i flera hundra miljarder miljoner år, bara för att göra oss förvirrade? It doesn't make sense in my brain, alltså vad? Kom igen. Den fjärde konspirationsteorin, den är ett stort what the fuck in your ansikt. Ni vet energidrycken Monster? Monster, loggan på den, det är ju 3 såna här grejer. Och på hebreiska är en sån där grej en sexa, därför står det 666 på monsterburken. Så alltså, tillverkarna av den här energidrycken är satanister. Alltså det här och allt annat som jag tagit upp, alltså det är så himla knäppt som man skrattar ju åt det. Men alltså tänk om allt det här skulle vara sant. Alltså va? För det är ju så himla knäppt att bara nej, det kan inte vara sant. Men tänk, så är det sant. Nu kommer vi till konspirationsteori nummer 5. Och grejen är att jag tror inte på det här, men jag tror. Och den här teorin säger alltså att jorden är ihålig. Det här är jätteknäppt. Det finns i alla fall människor i världen som tror att jorden ska ha ett hål i sig. Typ alltså så här gångar, som svarta hål. Så att man kommer till nya världar i jorden. Alltså så här jättekonstigt. And you know the man Hitler, you know Hitler, yes. Han trodde på den här teorin. Och enligt vissa så ska han då inte ha tagit självmord då när det var krig. Utan han ska ha åkt ner i en sån här tunnel, ner i en värld och lever då där. Det låter rimligt. Det här var min video om konspirationsteorier. Kan jag snälla håll käft? Om du tyckte att den här videon var lite så här mystisk och intressant och lite spännande så där, liksom lite rolig, så får ni eller lite bra, så får ni gärna gilla och kommentera och prenumerera, och så hörs vi i en annan video. Ha det bra, små tobisar. Tobbe.